Edelsätter Ström, Harry Fradetina, Kredvend har med sig Edvardsen i boxen. Viken finns i boxen, där finns Emanuel Banda, där är avslutet i mål! Emanuel Banda slår till igen, Djurgården på väg till nästa mål. Och ni hör jublet när Emanuel Bandas namn ropas upp i högtalarna. 24-åringen som då alltså även slagit till nu i Europa-kvalet. 4 mål på 14 allsvenska framträdanden den här säsongen.